Det här är ju en av våra nya ALC-salar som vi inviger i höst. Den här påminner om våra tidigare salar. Vi kommer ha de här runda borden som är så viktiga i ALC-sittningen. Tillsammans med whiteboards på väggarna, skärmar så man kan jobba även digitalt. Ett golv med ström upp till varje bord. Men inte minst kunna dela det man har på sin datorskärm till gruppen när man sitter och jobbar här inne. Vi har ju verkligen gjort en resa när det gäller campusutvecklingen och inte minst till lärmiljöer då som jag har varit ansvarig för här nu när vi har kommit halvvägs. Och vi börjar ju med det här tidigt genom att försöka fånga upp vad det fanns för behov i våra lokaler kopplat till lärmiljöerna. För när vi drog igång detta då runt 2020, någonstans där, så hade vi ju varit i våra lokaler i 12 år så det var liksom dags för nästa steg. Och då gjorde vi ett gediget arbete, skapade olika former av behovsanalyser med att vi delade in arbetet i 3 olika grupperingar där vi pratade just om salar men vi pratade också om studenternas miljö. Och också vilken sorts pedagogik och vilka infrastruktursförutsättningar som skulle finnas i salarna. Så att vi skulle stötta morgondagens undervisning så gott som möjligt. I det här rummet har vi också sett till att få till en lite bättre belysning just för det här att skapa rum i rummet-känslan med att grupper sitter och arbetar tillsammans och har då sina ytor att jobba med. Ja, som ni ser, nu är äntligen salen färdigbyggd och klar och vi kan erbjuda våra studenter och lärare den absolut senaste ALC-tekniken i en fantastiskt mysig och trevlig miljö. Det har vi ju skapat genom att många av våra salar är försedda med hybridteknik som gör att man kan jobba med decentraliserad undervisning men också olika former av uppkopplat deltagande i rummen. Och här har vi ju jobbat intensivt och byggt miljöer och uppgraderat dem allt eftersom och fått in dem i verksamheten. Och det här vill jag nog påstå att här ligger vi långt framme. Vi har haft väldigt mycket studiebesök från andra lärosäten, gymnasieskolor som har velat titta på de lösningar som vi har gjort i våra salar. Och på samma sätt så har vi också jobbat väldigt mycket med ALC-salar, Active Learning Classroom. Här är det verkligen utifrån kärnverksamhetens behov. Man vill ha salar som gynnar samtalet, seminariet. Och här passar just Active Learning Classroom in alldeles perfekt. Och här har vi ju sett allt eftersom att vi har jobbat med campusprojektet att vi behöver fler sådana här salar än vad vi initialt trodde. Och det har vi ju lyckats åstadkomma. Och vi kommer inviga 2 nya sådana här salar redan nu till höstterminen 25. Och det som var det mest bärande det var just att det skulle andas kreativitet, en högre grad av flexibilitet och man skulle trivas i lokalerna. Så det har vi försökt tagit fasta på när vi har skapat de här nya miljöerna. När campusutvecklingsprojektet är klart så har vi mer än dubblerat antal grupprum på campus mot vad vi hade när vi startade. Och med grupprum menar vi inte bara rum med 4 väggar, tak, golv och en dörr utan även det här med rum i rummet-lösningar som har blivit populärt och som vi har skapat nu allt eftersom att vi har bytt ut möblemang så att man med hjälp av möbler kan skapa små grupprum där studenter kan sitta och arbeta tillsammans. Både utifrån det man har i sin schemalagda studier men också för att man ska träffas med sina kamrater och plugga tillsammans. Vi tittade på hur beläggningen ser ut i våra salar och såg att vi kunde faktiskt minska
salsbeståndet något till förmån för att skapa just de här studiesociala miljöerna där studenterna kan ta plats. Och utifrån det så har vi då skapat någonting som vi kallar för projektarenor. Det kommer invigas nu under hösten 25, 3 stycken sådana. Och det är ju salar som är utrustade med möbler och teknik som gör att man kan skapa projektkontor i salen. Och de salarna ska man då kunna boka under längre tid. Just för att kurser där man behöver bedriva projekt där man kommer och går till jobbet så att säga under kanske en vecka eller 2. Får en arbetsplats där det här projektet kan bedrivas. Och det ska bli spännande att följa och se hur det slår ut. Men det är ett tydligt önskemål från våra lärare. Så att man kan där och då möblera om och skapa de möjligheterna som man skulle vilja ha i sin undervisning. Och det har vi inte haft tidigare. Det här kommer ju dock kanske inte finnas på så många platser nu i början. För vi vill ju inte slänga ut väl fungerande möbler, utan här tänker vi utifrån ett hållbarhetsperspektiv att allt eftersom det blir dags för utbyte när våra möbler blir slitna, så har vi nu en så att säga masterplan för vilket sorts möblemang vi ska skaffa. Och då blir det ju ansvarsfullt och inte minst möjlighet också att flytta mellan salarna. Pandemin medförde ju att priser på utrustning, teknik, möbler, allting egentligen rusade i höjden. Så att vi har ju behövt göra en hel del förändringar under arbetets gång. På samma sätt har också visioner och styrdokument förändrats med vilket lärosäte och hur vi ska forma vårt framtida utbud förändrats allt eftersom tiden har gått. Och det är klart att det är alltid en utmaning att börja på ett sätt och sedan göra då förändringar. Men överlag har ju det fungerat förhållandevis bra, måste jag ändå säga. Och inte minst för att vi också fokuserat så mycket på de studiesociala miljöerna. Alltså, det är ju viktigt att våra studenter ska trivas, för det här är ju deras arbetsplats under 3 år, 4 år eller vad det nu är man är här. Och där har vi ju lagt väldigt mycket tid och försökt skapa någonting som vi tidigare inte har haft här på campus. Miljöer där studenter både kan så att säga umgås med varandra men också kunna plugga tillsammans.